Oj, oj. Skitsmå. Ni bombar dem där nere. Oj, så. Oj, den brinner på mattan. Vänta, jag har den. Så, så. Nej, fan. Mm. Nej, sådär. Vi får ta nya. Du är dum, du kan slänga ner brinnande grejer. Förlåt, man kan inte så, du vet. Jag vet. Move, motherfucker.